Du, det har hänt en hel del sen sist. Ja, vi allihopa har tagit körkort och vissa av oss har ju köpt projekt och så. Alla har ju som bilar så att det händer en del. Visst är det härligt med turbo? Ja, det är väl härligare med sugis, men det funkar ju. Det måste ju märkas en oerhörd skillnad från A-traktorn, antar jag. Jo, herregud, men det här är bara, ska bara slaktas, vad roligt med. 740 måste vara fruktansvärt roligt nu i vintertid. Ja, jo, det är riktigt bra. Bra vinterbil att ha. Ja. Vad skulle du säga utmärker 740 mest då, förutom att den är väldigt bra sladda och busa med? Ja, det är att det är billigare att äga. Billigare reservdelar och billigare att köpa. Och riktigt bra bil faktiskt. Saknar du A-traktortiden? Ja, det var en jävligt rolig tid, men det är ganska roligt nu också. Speciellt nu när alla bilar, det är som en helt annan grej. För man har, nu har ju som alla möjligheter att skaffa hur många bilar som helst. Och det är tukt bilar och allt möjligt, så det är fan hur roligt som helst. Det är ingen Volvo här i alla fall. Mercedes som gäller. Man blir liksom lite ledsen, för det var ganska kul det där med EPA och... Ja, nu är det som att då åker man maximalt två bilar och så är det fullsatt. Och det blir som inte samma sak. Det blir som inget äventyr att köra över till stan eller någonting. Det tar ju bara 10-20 minuter. Jag borde ju köra bort. Nej, det vart vi inte. Har du blivit en kar av dig? Ja, kar vet jag fan, men något åt det hållet kanske i alla fall. Lite mer än de här små bankerna. Men det kommer inte igår. Hur fast ska vi flyga?